action. Hej allihopa. Då är det en ny vecka. Och idag är det söndag och det är fars dag. Wow. Så då tänkte vi att vi filmar lite idag. Pappa ligger ute och sover. Vi bor ju i en toa som sagt, så vi sover på bäddsoffa i vardagsrummet som vi bäddar in och ut varje dag. Så att han ligger och sover. Vad har vi planerat för idag? Grejen är att jag vill inte säga för mycket, för jag tror inte att han riktigt sover där ute. Men vi har planerat lite grejer för ikväll som han ska få i överraskning med. Förutom att vi tänker göra lite frukost på sängen och sådär. Ja, får kasta den i marken såhär. Bam! Wow! Så blinkar den. Jag blinkar. Jag ska ju berätta om dig och dina glasögon nu. Eller hur? Det finns en anledning till att Ellen inte har på sig sina glasögon nu. Och det är för att ni ska få se första reaktionen när Ellen får på sig sina glasögon. Ni kan få se det här. Ska du få glasögon nu, Ellen? Titta, där är Ellens glasögon. Ska du ha på dig dem? Ja, jag vill ha dem. Och då tar vi börja med de här. Mm. Oj. Hej. Du får vara lite mer bakom den här kanske. Ja, vi får kapa dem lite grann. Mm. Ellen. Åh, vad du är fin. Ser du bra nu? Ska du kolla på mamma? Wow. Kan du se? Wow, vad du är fin i dem. Ska du sätta på dig dem? Får jag mamma prata? Titta. Jäklar vad dåligt du ser. Jäklar. Nu kanske vi kan börja prata lite bättre också, eller? Tror du inte det? Lite ovant i början kanske. Lite ovant. Ja. Vad obehagligt, vad läskigt. Oj, ska jag ta dem? Ser du bra nu, Ellen? Ja, ser du bra nu? Vad håller du på med? Glasögonen ska sitta på. Det är viktigt också att de sitter uppe. Helt sådär, vi inte tittar över dem. Nej. Oj, Ellen. Så. Hej. Kan vi göra så här? Skaka på huvudet och kom ner. Kan du göra så här, Ellen? Skaka. Hon pappa. Ellen, kan du hoppa då? Nu är hon super... Men gud, jag tror att hon är ganska fascinerad av vad hon ser. Det är inte det. Ja, du vill gå ut. Det var lugn hon är. Ellen, kan du hoppa? Kan du hoppa? Hoppa då. Hoppa. Och kan du... Vad är det för... Kan du peka på fötterna eller kanske? Var är foten? Peka på foten. Där är foten. Hoppa. Wow. Ellen har varit jätteduktig med sina glasögon, vill jag också lägga till. Att hon har varit helt fantastisk. Hon tar nästan aldrig av sig dem. Hej. Senaste två dagarna så har Ellen börjat ta av sig glasögonen. Och det... Jag vet inte riktigt vad man ska göra, så man blir arg eller så, vad ska man göra? Men vi får sätta på dem igen och så att hon blir sur. Man ska inte själv bli arg utan bara så här, de ska sitta på. Ellen, kan du säga grattis till alla pappor? Grattis. Ja, grattis alla pappor där ute från Ellen. Ja, men det är det. Ni får hänga med på fars dag. Jag vinkar. Tragiskt nog så har jag fixat frukost på sängen till Isak. Ja, nu ska vi gå och ge det här till honom. Isak. Klockan är 9:30 nu. Jag fixar frukost till dig. Hallå? Isak? Pappa vill inte vakna, Ellen. Han är trött idag. Pappa? Hallå? Hallå? Hallå! Okej, jag måste ta till mig. Hallå! Vi måste ta till bollen. Hallå! Här är lilla Kian. Hej, hjärtat. Här har vi Ellen. Hej, Ellen.
Vad fina ni är. Har du hittat din medicinspruta där? Fin. Ja. Ja, bra. Oj, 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 nu är vi ledsna. Ja, oj, oj, oj. Pappa, kan du göra något åt saken eller? Man måste lära sig. Ja, men han lär sig. Jo, i sin upplockad hela tiden. Med Isak i sin egen takt. Alla barn lär sig på olika sätt. Hej, när jag var lika gammal som han, då åkte jag buss själv. Det gjorde du inte. Isak gick när han var 7,5 månader. Så att han tror nu att han är liksom världsbäst på allt. Och det är inte så. Hej. Men det, vet du, Ellen gillar hostmedicin. Och hon vill ha mer nu. Så vi får besök här snart. Hon ska hämta lite skräp här hos oss. Och sen så, ja, vad ska vi göra sen? Ingenting. Hej! Nu är han för nära. Hej! Fina killen.